Peter Forsberg. Är han Sveriges bästa ishockeyspelare genom tiderna? Ja, de flesta experter anser ju det. Och när Ankan och jag avslutade förra säsongen av Hockeylördag, då var han nummer ett på vår lista över Sveriges bästa ishockeyspelare genom tiderna. Att han haft en enastående karriär, ja, det är det ingen tvekan om. Nu är han tillbaka där allting började, i Modo och Örnsköldsvik. Peter Forsberg tar sig in och gör mål! Och det är ju ett sagolikt mål! Jättefantastiskt mål av 1-0! Peter Forsberg, och han gör mål igen! Peter Foppa Forsberg, Forsberg mot Nilsson och den sitter med det. Det här med temperamentet, det har ju följt dig hela din karriär. Vi minns ju i början att du bråkade med allt och alla. Och nu i comebacken har det sett likadant ut med matchstraff och utvisningar. Det där finns hos dig. Det är inbyggt tydligen. Jag vet faktiskt inte varför. Som jag säger, jag ibland funderar på vad jag håller på med. HV borta liksom, 4-2 liksom sådär. Varför liksom? Men jag vet inte, det är svårt att få bort. Alltså. Jag skriver nu på tandskyddet uppe på där. Som jag står på med. Jag lägger ner det efter varje period. Liksom lugnar ner och skriver ner. Exakt. Men det går inte att titta på det där ändå. Jag det är ungefär som jag ändå. Skrev när jag var kommentator ett tag, så skrev jag att prata inte för mycket. Ja, precis. Men jag glömde av det varje gång. jag tänker inte på det. Så titta på det, lugna ner och så okay, kom ut på isen. Bara, stå och skrik och domarna i alla fall. Liksom, det spelar ingen roll. Just när jag var 17-18, eller när jag kom upp i elitserien, då var jag ju... hade vi förlorat på hemmaplan. Jag kunde vara trea ut genom hallen alltså. Innan åskådarna. Ja, absolut. Jag var först där. Jag duschade på en sekund och så var jag borta. Bara ut, bort. Och ville inte träffa någon. Nej, det var absolut inte. Och så sitta och bara vara förbannad i bilen. För att jag ville bort från allting innan bilköerna. Och det är ganska, från gamla Kemphallen var det långa köer. Ja, precis. Jag var före bra många alla fall ut därifrån. Då kunde det brinna rejält efter matchen. Vad säger du om matchen? Ja, vi gör det bara om matchen. De gör ju sina två första i powerplay och det är inte underligt. De har ju ungefär 15 chanser. Jag måste säga, så grymt musiken på början. Han är så jävla dålig. Du visar på domaren. Ja, han är så jävla kass, jag ska dra på honom en smäll. Det är sant det. Jag ska vara helt allvarlig. Jag har inte sett de där matcherna efterhand heller, om han var dålig eller inte, om vem som hade mest powerplay eller inte. Det kan jag inte säga. Jag har inte sett det. Men det var en känsla du hade. Ja, det var en känsla jag hade liksom. Men när jag var på isen så tycker jag absolut inte att vi hade fördel av domarna de två, tre sista matcherna i alla fall. Sen har jag ingen aning sådär. Jag fick glömma bort det där. Men visst kommer det upp, det alltid någon som nämner det där. Och jag kommer ihåg 94, jag knäckte klubban. Och sen var man ju ung och dum. Jag har sagt det hela tiden. Jag ångrar väl lite grann sådär. Men man gynner matcherna. Och just när jag kommer upp på isen, då, allting jag glömmer, allt annat. Jag bryr mig inte vad folk skriker eller gör eller en sån här grej. Eller vilka som sitter där, eller någonting. Utan det är in och göra allt för att vi ska vinna. Liksom. Det är det går ut på, tycker jag. Mm. Sen kan jag komma in och säga efteråt, liksom, sitta i omklädningsrummet och säga... håller jag på med liksom. Men så gör jag likadant nästa match igen. Ja, vi såg ju det där klassiska klippet från 1994, SM-finalen då Malmö besegrade Modo. Och en ung, hetlevrad Peter Forsberg skällde ut domaren Börje Johansson. Peter Forsberg spelade i Modo 1989-1995 och han toppade ju allt som oftast poängligan, men också utvisningsligan. Jag var jättenervös innan matcherna. Så det var, hade vi en bortamatch som vi mötte Malmö eller sådana bra Färjestad borta, då fick man nog proppa i sig någon Imodium på morgonen. Jag var jättenervös. Alltså, jag minns på den tiden, då fick jag, då, för att jag var så nervös att jag tappade energin, så då käkade jag, åt klockan 10:30 på kvällarna. Fick jag käka fisk innan, på kvällen innan, för att jag skulle få i mig lite energi. Så jag tänkte, annars kommer det gå åt skogen imorgon, annars har jag ingenting i mig för att jag blir så nervös. Och
då, jag vet inte, jag spelade ju ganska ovårdad på den tiden också, så jag tror att det var väl någon veteran som var ganska less på oss, så jag fick ju bråka någon gång i en annan match där. Så precis. Det var till jobbiga matcher för mig liksom. Det var inte så att jag kunde gå ut och gömma mig liksom, och inte röra någon eller någonting skulle hända. Nej, du alltid... körde ju på dem som stod i vägen, om man säger ja, så. Ja, det var ju alltid bråk och liksom med allihopa. Liksom, bråkade till och med Lobo Rundqvist liksom, som var bråkade med sin idol. Liksom. Det spelade inte så stor roll. Totalt när jag kom på isen så spelade ingen roll vem det var. Just det, Håkan Lob var väl den spelare du såg upp till allra mest? Ja, det var min största idol, absolut. Jag tyckte han hur han bara spelade, som han såg spelet och bra på att göra mål och allt. Och liksom, nej, det var min största idol, absolut. Hur mycket har Marcus Näslund betytt för din karriär? Ja, mer än vad folk tror i sig. För att Marcus var ju alltid steget före mig på något vis när vi var yngre. Han var ju lite bättre i allt. Och, han var lite större och starkare också. Ja, precis. Han hade en otroligt målsinne och liksom det här, han hade det där lilla extra. Han ville verkligen ha in puck. Han var ett vinnarskalle sådär. Så jag vet inte, jag försökte alltid komma ikapp på han på något vis. Och så gick vi i samma klass och sådär. Så vi gick ju alltid ner och tränade. Liksom. Vi tränade i styrketräning otroligt mycket de där första, andra och tredje året på gymnasiet. Sådär. Och kanske utan han så kanske inte varit gym lika mycket och försökt komma ikapp han sådär. Så. Kanske inte han vet om mig, men han betyder för mycket för mig sådär. Jag har hört att du och Marcus tränade väldigt mycket, så mycket så att till och med tränarna sa till er att hålla igen. Och då bevakade ni varandra så att den andra inte skulle gå och tjuvträna. Nej, det vet jag inte. Men vi tränade, alltså vi hade, när vi gick på hockeygymnasiet, jag tror, när man tänker tillbaka sådär, man berättar för någon, man käkade ju frukost morgon och så hade vi hockeygym eller så styrketränade vi och sen hade vi någon lektion och så gick vi och käkade klockan 10:30 på morgonen, för att det var ju, öppnade ju skollunchen där då. Precis. Och så hade vi någon lektion där, eller så gick vi, om vi inte haft träning innan så tränade vi då, och sen gick vi och käkade igen för att vi hade en rast mellan, om det var 10:02, 20:02, så då gick vi och käkade på att vi hade, fick ju käka för 30 kronor på ett ställe som heter Röde Orm här i stan. Så gick vi och käkade riktig mat igen då klockan 2, så tränade vi klockan 4 med A-laget då. Och så hem och käka igen och så köka en macka på kvällen. Så vi tränade så otroligt mycket. Men jag tror att det var så otroligt mycket med maten i det där. Att vi fick i oss så mycket alltså, kolhydrater och allting som vi behövde. Så, annars hade vi aldrig kunnat träna så hårt, tror jag. Oj, oj, oj. Och han får gå där, Peter Forsberg. Forsberg igen. Forsberg. Och det är mål. Han är nummer 14, Peter Forsberg, och han gör det här alldeles själv. Han var ju tidigt ett hockeyns underbarn. Han vann TV-pucken 1988 med Ångermanland, debuterade i Modos A-lag som 16-åring, satte ett nästan oslagbart rekord i JVM 1993 då han gjorde 31 poäng på 7 matcher. Men dessförinnan hade han hunnit med att bli världsmästare i Tre Kronor 1992 i Prag. Hur var det att komma med i landslaget första gången? Det var jättekul så där. Det var ju OS det året just innan i Albertville, tror jag, och då var ju de flesta med. Då fick inte jag eller Marcus vara med där, och sen tror jag att de inte ville vara med i VM sen, och då fick vi chansen. Eller Marcus åkte ut sista gallen när de kom med Sudden eller när de kom från NHL så där. Ja, det stämmer, just det. Och då fick jag ju stanna då. Så det var, nej, det var, vi hade ju ett ungt, eller vi hade ju sämsta landslaget någonsin eller såna här grejer, skrev de innan. Ja, det började inte särskilt bra, utan det skulle ju skämmas och åka hem i stort sett. Ja, det var på gränsen att vi skulle ta oss i slutspel, men sen hängde ju Sudden där mot och Söderström var grym i mål mot ryssarna, tror jag, kvarten, och just det. Fick självförtroende med Schweiz. Ja, det var otroligt lärorikt för mig. Jag gick ju fortfarande på gymnasiet här och så liksom missade någon vecka på skolan, men det var ganska komiskt när man kommer tillbaka liksom, hela skolan fick komma ner i aulan, var man ju 18-19 år liksom, så där, hela skolan. Det är ju konstigt, man tänker tillbaka på det. Och plötsligt var du världsmästare. Precis. Ja, det var ganska sanslöst när man tänker tillbaka. Att man, ja, det var där man diskuterade att man har lärt sig mycket. Och så fick ju Conny Evensson som tränare i DV. Han tyckte jag var otroligt bra liksom, så där. Och när man tänker tillbaka, kanske en fast redan så kort tid så där, men det var nog en av de bättre tränare än någonsin har haft i alla fall. Ja, Peter draftades ju tidigt men valde att stanna kvar i Modo och elitserien i några år. Sedan bar det av till Quebec Nordiques, men det blev inte långvarigt, för klubben flyttades till Denver, Colorado, och blev till Colorado Avalanche.